tillbaka. Back on the block. Ja, förklädd två. Precis. Check it. Lite äldre, lite mer mogna, bättre. För 10 år sedan så var vi här med Grease. Ja. Just, men det är sant. Vi gjorde... Det kan man inte tro när man ser oss. Det är flera barn sedan. Nej, men det är faktiskt mycket ert fel att jag tackar ja. För att jag kände att jag ville vara med de här killarna igen. Det här var 3 anledningar som jag funderade på att tacka nej. De inte ville ligga med bara att jag ville vara. Det ska absolut gå dit. Ja. Vad hände där? It just happened. Ja, det kanske jag vill, men inte med alla. Då är man ju sugen på att höra vem som inte är aktuell. När vi fick det här, då skrev jag att jag vill dela loge med Ola och Kim igen. Om vi ska, annars tänker inte jag vara med. Mm. Och då skrev Pernilla i samma mail, jag vill också dela loge med Ola och Kim. Mm. Så nu sitter jag själv och de ska dela loge. Det är helt värdelöst. Så blev det. Så blev det. Nej, men det känns ju fantastiskt kul att vara tillbaka på den här scenen och med det här sällskapet. Så vi har ju genom åren kommit att älska varandra. Och det vi gör tillsammans. Påminner mig om en låt. Tillsammans. Nej, det påminner han alltså inte om en låt. Nej, fan, jag kan inte sitta och sjunga Grease. Nej, men det är roligt för att förklädet, som Nervoskaran heter, alltså bara förklädet, den påminner sig om en Grease. Ja, just nu känns det ju så. Det var jag som tyckte det, eller? Nej. Hur då? Sandy blond, Kitty blond. Vi har en italienare, vi har en just kille. Ni har bytt karaktär. Vi har bytt karaktär. Mm. Men ni har ju utvecklats på något sätt. Mm. Jag är ju egentligen kvar i samma jävla snubbe. Ja, men du... 10 år senare, it's the same. Exakt. Mm. Hon har bara bytt skinnpajan mot kostym. Vad tyst det är, Kim. Ja, men jag vet inte vad jag ska säga. Jag har, min karaktär från Grease måste jag ha legat med din karaktär och fått barn. Och det är jag nu i den här föreställningen. Så är det. Italiena som ni från Grease och pappa. Frågan är bara vem som var mamma och pappa av de här två. Det är lite hult i dunkel. Jag vet. Okej, jag var mamma. Jag hör det, jag ser det. Jag var det. Det är bara för att han tycker det är skönt. Ja.